Jag upprepar det. Nordtug, Hattestad, Modin, Kummel kommer från den första semifinalen. Hellner och Jönsson har vilat kortare än de fyra löparna. Start på Emil Jönsson. Modin bra med också. Så går Emil in tufft framför Hattestad. Bra! Precis som det var i semifinalen. Vi får se om han hittar någon lucka någonstans under resan. Att han i så fall har krafter att utnyttja den. Han har Kummel i alla fall bakom sig. Han har Nordtug också bakom sig. Han har letat sig upp ändå till fjärde plats heller. Men Jönsson i favoritpositionen. Med Hattestad. Omringad av svenskar just nu. Nordtug fick till en bra kurva, hitta fram där. Kanske. Förbättrar ändå inte sin position före backen. Han stänger Modin, går förbi honom där. Den förbi Emil också. Nej! Hattestad på den andra kanten är förbi. Precis som i semifinalen så kommer Norrman. Heller hittar Hellner! Så kommer Hellner i full fart ute på sin kant. Precis som han gjorde i kvartsfinalen men aldrig fick tillfälle till i semifinalen. Och han kör knallhårt nu, Marcus Hellner. Han kom förbi som i kvartsfinalen. Han har Hattestad i rygg. Det är nästan så han har lucka. Han hade ett tryck som ingen annan var i närheten av.